Ja, duktig hund. Det är Kryx. Detta är Kryx. Titt ut. Duktig hund. Det är titt ut. Det är detta är titt ut. Blås i kliden. Duktig hund, det är blås i kliden. Detta är blås i kliden. Duktig hund. Doggy bag. Ja, duktig hund, det är doggy bag. Detta är doggy bag. Listerin. Duktig hund, det är listerin. Riktig bebis. Detta är listerin. Duktig hund. Gräddnos. Duktig hund, det är gräddnos. Riktig bebis. Detta är gräddnos. Duktig bov. Dacke. Duktig Ali, det är Dacke. Detta är Dacke. Fältharen. Duktig Ali, det är fältharen. Riktig bebis. Detta är fältharen. Duktig hund. Skallerormen. Duktig hund. Det är skallerormen. Detta är skallerormen. Jäger. Ja, duktig hund. Det är jäger. Jäger. Duktig hund.